Föreläsning 6 ska det handla om. Det är liksom andra delen av kursen och egentligen så handlar det här om resten av JavaScript. Nej. Vi ska hålla på här med nu 2-3 föreläsningar framöver. Det är väl att behandla delar som vi inte har pratat någonting om, nämligen mer om objekt och att man kan stoppa in funktioner inuti objekten. Så vi paketerar inte bara data, vi nu paketerar kod och data ihop. Och det där kan man göra på jättemånga olika sätt, såklart, eftersom det här är JavaScript. Det blev ingen lunch för mig riktigt idag, utan jag fick sitta och tugga i med någonting där medan jag satt och knackade vid tangentbordet. Bara för att, ja, för 2 timmar sedan så hittade jag ett namn på det här designmönstret, för det kommer vi att prata om rätt så mycket om idag, som vi ska avsluta hela det här kalaset med. Så, och det har jag bara hunnit att läsa på i 2 timmar, så det är väl risk att jag får göra liksom någon uppföljning på det nästa vecka, misstänker jag. Men det här ska väl nog gå bra ändå. Men det gick ju skitbra för er, ni som var uppe och examinerade. Grattis! Det är 174 som är reggade på kursen, 101 blev godkända här torsdag, fredag och i måndags. 7 har komplettering kvar att göra och 4 blev underkända. Det var 66 som inte var uppe, men det är 101 alltså som har vi som är godkända på examinationsuppgift 1. Och då känns det ju bra, kan man ju tro. Men nu ska vi börja med examinationsuppgift 2 och förbereda oss inför den. Men det kan väl vara värt att påpeka då, ni som ännu inte har gett er själva chansen. Examinationsuppgift 1 jag ska klicka på. Så finns det ju en förnyad examination. Och då ser ni här då att det är den 16 oktober som det här handlar om. Och då kommer jag troligtvis lägga ut tider för det. Eller så får man skicka in mejl att man vill ha det. Så tilldelar jag er tider. Vi får se hur det går med det här. Men det är inte kört alltså om man ännu inte har klarat examination 1. Examination 2. Handlar ju om lite olika saker, nämligen ni ska helt och hållet från scratch, alltså ett helt tom katalog, skapa en applikation som handlar om spelet 21. Och där finns det lite allmänna krav på det här. Och så finns det några väldigt specifika krav på det, nämligen att man ska skapa objekt med egen definierad konstruktorfunktion. Vad fasen det här nu betyder egentligen, va? Och ni ska instansiera objekt av egen definierad typ ska det väl vara då, som använder class syntax. Vad fasen betyder det här nu då? Och sen är det där som jag har grävt ner mig i då, 2 timmar innan då. Det är designmönstret som heter OLOO, skapande objekt genom metoden object create tillsammans med en egen definierad objektliteral. Ja, det är svenska. Det här står på, tror det eller ej, i alla fall merparten. Men det är ju det här lite, för att ni ska kunna tolka det här så måste jag ju prata lite om det här, va? Det är inte allting som står i kurslitteraturen rörande de här sakerna. Nu ska vi se, jag tog ju vägen någonstans. Utan det finns ju några externa resurser, jag kanske kommer lägga till några till här, för jag har lagt till det här med class syntax och OLOO då inför årets föreläsning här. Så det får vi till några fler externa resurser här. Men det är inte allting som står i kurslitteraturen, om ens något håller jag på att säga. Men lite står det ju såklart runt omkring det där i alla fall. Jag har inte hunnit uppdatera resurserna riktigt och sånt där, för det var fullt upp med bara färdigställa dagens föreläsning. Men det ska jag försöka göra innan jag går hem för dagen sen. Men det handlar lite om här, och det är det som nyckelorden visar här, och då ska vi kika framförallt närmare på ett antal olika designmönster. För oftast är det så här, alltså när vi har ett språk, vad kan vi göra med det? För jag tror, det är ju det språket definierar, men så finns det ju alltid det bästa sättet att göra saker och ting på. Och blir det väldigt, kan man göra saker och ting på ett väldigt bra sätt enligt någon princip, så blir det där det som man kallar då ett designmönster, ett design. Och vi ska titta då på några specifika här, och de här är ingenting som är unikt egentligen för JavaScript på något sätt. Jag menar, skulle jag sitta och kodda i C-sharp till exempel, okej, då finns det någonting som heter factory där också såklart. Det här är allmänna generella principer för hur man löser olika typer av problem som man ställs inför.
The Gang of Fours, har för mig att de här Gang of Four har för mig några som plitade ner ett antal av de här. Och Factory har vi, har någonting som heter Constructor och någonting som heter Constructor Prototype som är ganska specifikt, då, eller som är specifikt för JavaScript. Och sen får vi lägga dit då OLOO, vad det nu står för. Och vilket av de här sätten är bäst då? Ja, det pågår ett religiöst krig såklart inom JavaScript-världen, community, vilket som är det bästa sättet att göra saker och ting på. Och de lär ju aldrig bli nöjda, någon part hoppas jag, så att utvecklingen drivs framåt och framåt och framåt. Så vi får lära oss nya saker hela tiden. Men vi ska ta fasta på några av de här principerna i alla fall. Och förhoppningsvis är det här någonting som ni inte bara har användning av just när ni håller på att koda JavaScript, utan när ni möter andra språk också. För det är principerna som det gäller. Men just det här och idag och nu så är fokusen hur implementerar man det här i JavaScript egentligen. Men det finns lite om det i alla fall i kurslitteraturen, men håll koll på de externa resurserna också som är kopplade till dagens föreläsning. Ska vi ta det här lite mer problemorienterat då och backa ett antal steg. Och sen kan man ju fundera på vad gör den här koden egentligen? Okej, vad är det för något som händer och sker här egentligen då? Och det här är 1, 2, 3, 4, 5 rader kod. Okej, vi har 500 rader kod. 1000 rader kod, och så ska man börja fundera på vad betyder den där gruppen av kod egentligen då? Vad gör den för någonting? Om vi nu tittar på det. På det här sättet istället så blir det kanske lite enklare, eller? Att lista ut vad det här gör för någonting. Va? Nämligen, okej, med hjälp av den här funktionen som heter getNumber då, så ska du returnera ju ett tal då. Om man läser lite noggrannare koden så inser man att den returnerar ett heltal mellan 1 och 6. Det vill säga, vi kan använda det här för att efterlikna en tärning eller die på engelska då. Rore ju bra för vi kunde på något sätt kapsla in både variablen, value i det här fallet, och funktionen som heter getNumber. Alltså paketera ihop det här på något bra sätt. För då blir det mycket tydligare saker och ting, va? Och då får vi bara liksom utöka den här verktygslådan som vi redan har, nämligen att vad kan vi använda objekt till? Jo, där kan vi samla data, va? Av olika slag, egenskaper. Men det tar ju inte stopp där, utan vi kan stoppa in funktioner inuti objekt också. Så vi kan samla både egenskaper och funktioner. Men så fort vi stoppar in en funktion inuti ett objekt så brukar man benämna det metod. Jag kommer slänga mig med båda begreppen här. Så då kan vi väl titta lite närmare på hur det här kan se ut om vi nu kapslar in det här då, för att vi ska se det här lite tydligare.
Så kan vi väl ta och titta på det så där, kanske ännu tydligare då. Så, någonting. Så förutom att vi har, jag har påminnt mig här på distans att jag skulle synka tavlan, men det har jag glömt att göra. I alla fall. Vad hjälper det? När det hjälper mig och jag liksom, det är precis som ungarna hemma. Eller ungdomarna får jag säga, för de är tonåringar. Man säger till dem, men inte fan gör de som man säger. Det är ännu värre om jag som man gör. Det som är nytt här egentligen här, eller om vi tittar på det som är gammalt först kanske, det blir nog bättre egentligen. Vi skapar ju ett objekt här, och gjorde vi ju genom att ange två klammerparenteser, sen kunde vi specificera en egenskap och sen kunde vi ge den där egenskapen ett värde. Jag bara för tydlighets skull har skrivit det här. Jag behöver inte skriva det här som jag skrivit här liksom med face value undefined egentligen, men det blir tydligt och bra. Men de där grejerna, de känner ni igen från tidigare, hoppas jag i alla fall, va? Men det som är nytt här nu då, det är väl det att vi inuti den här kan knyta en egenskap till en funktion då. Jag menar, en funktion är ett värde det också. Precis som värdet 42 eller strängen hej hopp eller whatever. Så kan vi knyta en funktion också. Så i det här fallet så skapar vi då med hjälp av den här syntaxen då. Roll och sen så kolon då. Kopplas då till en funktion då som inte har några parametrar. Och det som funktionen gör här, det är att den slumpar ett tal mellan 0 till, från 0 till 1. Multiplicerar det med 6. Och sen så tar vi och fimpa decimalerna och sen så lägger vi till 1. Och då får vi ett värde i det slutna intervallet mellan 1 och 6, va? En tärning. Den kan ju få då värdena 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Det är det som den här funktionen gör helt enkelt. Och det värdet som den slumpar då, den tilldelar den ju egenskapen face value. Någonting som är lustigt här i övrigt i koden då. Ni känner igen allting annat. Det är inte något speciellt som ni reagerar på här. This, jaha. Vad glad att du frågade. This känner vi inte riktigt igen. Just det. Det här vill jag inte prata om. För det här brukar vara rätt så lurigt att förstå. Det som Dai refererar till här, det är ett objekt, va? Eller hur? Så på något sätt så har vi ju blott, alltså det är inte ens dåligt. Det kan bli jättebra idag. Har vi det som man kallar stacken, och på stacken så hamnar alla variabler, även referensvariabler. Och sen så det som den här referensvariablen innehåller, och det är en referens till objektet då som innehåller vad för någonting då. Jo, den innehåller ju värdet som face value har, va? Så Dai refererar ju till ett objekt då. Och det som vi talar om här då, i princip, det här är ju inte sant det här jag säger, men det blir enklare att fatta om man säger det på det här viset. Men så här funkar det inte som jag kommer att berätta för er. Vi skiter i hur det funkar tills vidare. Om vi någonsin kommer in på det. Utan så här kan vi tänka så blir det rätt. Dai refererar ju till ett objekt här, va?
Och sen så kör det här objektet, det är det här som är felaktigt egentligen, men det blir lätt att tänka då. Sen så kör det här objektet en metod som heter roll. Okej? Okay. Och vad händer då inuti i roll här då? Jo, det är ju den här koden som exekveras då, eller hur? Vilket objekt är det som kör koden då när vi kommer in inuti den här funktionen då? Förlåt? Face value. Nej, alltså nu frågar jag efter vilket objekt det är som kör koden roll. Och det var ju det objektet som jag hade här, va? Jaha, men ska jag skriva die.faceValue här inuti då? Nej, det ska jag inte göra. För när vi anropar den här funktionen och börjar exekvera koden här i, då får vi tillgång till en automatisk variabel som heter this. Och this, det som jag skriver med rött här, det gäller när vi befinner oss inuti och exekverar koden, eller satsen som vi har i funktionen som heter roll, va? This, vad refererar den till då? Jo, det är objektet som anropare som kör roll. Det är ett felaktigt sätt att beskriva det, men det blir mycket enklare att fatta vad det här handlar om man tänker på det här viset, i min erfarenhet i alla fall. För this kör ju alla någon kod. Så är det ju bara. Man skulle kunna uttrycka sig någonting i samband med det här, att this refererar till den kontext som koden exekveras i. Det blir ju mycket lättare att fatta. Ja, men det kanske är mer korrekt att uttrycka sig så, men så fort som vi befinner oss inuti här då, och då använder jag, fan, jag har slut på färgen. Då kan jag använda mig av this för att referera till det här objektet som initierade anropet, om jag uttrycker mig så, va? Det är det som this är. Och i slutändan så blir det här lite finurligt nämligen. För ett visst problem med den här konstruktionen. Och det handlar ju om att okej, om jag vill ha två tärningar, om jag vill ha tre tärningar, om jag vill ha en miljon tärningar. Hur ska jag göra då? Ja, det är det vi kommer till här lite längre fram med de andra designmönstren som står på tur här. Men då kanske det räcker med att jag har en funktion för en miljon objekt till exempel. Det är ju snajsigt och bra. Och då gäller det att hålla ordning på vilket objekt det är av de här en miljonen som ser till så att en viss funktion körs. Och det är ju this som vi vet det med en gång så fort vi är inuti den här funktionen då. Så this, det är en lokal variabel. Den är automatisk. Den är bara giltig så länge som vi befinner oss inuti den här funktionen, metoden. Och det är den som kör koden, så att säga. Man undrar här, varför är objektmetoden bättre än funktionsmetoden? Det förstår jag nog inte riktigt frågande. Det är kanske lite bara begreppsförvirring. Så fort som jag stoppar in en funktion inuti ett objekt som roll är i det här exemplet då, med deklarationen och den påbörjas på rad 12, då kallar jag det metod. Jag bara väntar här, det står att personen i fråga typar här. Okej, varför anropa ett objekt när man kan anropa en funktion? Ja, det är ju det här att vi vill ju samla ihop allting. Och paketera ihop det. Så saker och ting blir enklare att förstå vad det handlar om, för annars är vi tillbaka här. Där vi har en lösryckt variabel och en lösryckt funktion, och tillsammans som vi använder dem där så skapar vi ju en tärning. Och då vill vi ju kunna paketera ihop det här på ett snajsigt sätt. Och då, det snajsiga sättet är att göra det i form av ett objekt. Objekt kan man använda precis till vad som helst i JavaScript. Ni som har kodat i tidigare språk, ni kanske vet om begrepp som class, namespace,
en herrans massa olika saker. Allting sånt där, det kan man åstadkomma med hjälp av objekt i JavaScript. Så ni som har erfarenhet av objektorienterad programmering, ni kommer att bli förtvivlade de närmaste veckorna här. För det ställer väldigt mycket till ända för er. På det viset som saker och ting är gjorda eller tänkt att man ska göra det på i JavaScript. Men det handlar om det är att vi vill på något sätt paketera ihop det där. Både data och funktioner, och det gör vi ihop med objekt då. Jag menar, merparten av er använder ju en typ som heter math, va, i examinationsuppgiften på det ena eller andra sättet. Okej, vi har grupperat ihop och slängt ihop allting. Alla funktioner som finns då, eller metoder då, i typen math kan vi betrakta det som. Det är bara ett slut sätt att organisera kod, helt enkelt. Jaha, så. Oj. Så this då refererar ju alltså till funktionen som eller till objektet som koden anropades för. Då ska vi titta lite närmare på ett liknande exempel. Nu ska vi se, ska vi ha lite luft emellan så blir det lättare för att läsa koden. Är det något ni känner igen, ni som har sprungit på mig och examinerats eller? Vi tar bort det här med outputten-kommentaren där, för det behöver inte nödvändigtvis bli 4, det kan ju lika gärna bli 6 och 5 till exempel. Där kör jag alltså tillägga som hela tiden kompilerar och kör koden som står här. Vad fan var det hette nu då? Vad Johan som hittar det? Kvacka är det jag kör. Ja, har vi kvackat nog om det. Men det är lite roligt med det, för så fort som jag går in och ändrar koden så kan man då se utskrifterna med de här små 6 och 5 där, va? Till exempel. Det som jag har gjort här nu då, egentligen, det är liksom, man kan ju göra saker och ting på inte bara ett sätt i JavaScript, man kan göra det på jättemånga olika sätt. Och vad är det för någonting som händer i den här koden då? Ja, allt det här, det är ju lite lösryckta saker. Ser det ut som, men jag kan ju paketera ihop det lite senare. Men här har vi en funktion, vanligen, som det står this i. Bara rakt upp och ner. Men den slumpar fortfarande tal mellan 1 och 6, så det är ju inga konstigheter med det där. Vi tar och fixar till oss en tärning och jag talar om här, helt i onödan egentligen, att vi ska ha en egenskap som heter face value. Och vad ska tärningen ha för något värde till att börja med? Ingen aning, odefinierat, undefined. Vi har ett annat tärningsobjekt, jag ska ha två tärningar såklart. Och här talar jag om att jag ska ha en egenskap som heter face value. Och sen så ska jag ha en funktion då. Också dessutom. Nu finns den ju redan deklarerad, den här funktionen, så därför så skriver jag bara namnet på funktionen här rätt och slätt, roll. Och då kommer det alltså att die2 här nu då, det objektet, kommer att använda sig av den här funktionen. Okej. Okay. Så i och med att jag bara skriver roll här så innebär det att aha, men då plockar vi in den här funktionen då. Det är den som avses. Så jag behöver inte deklarera funktionen inuti objektdeklarationen här, eller objektlitteralen. Så när jag anropar die2 här nu då, .roll, så innebär det här att okej, okay, då tar vi det objektet som die2 refererar till. Anropar funktionen roll för det, va? Eftersom det står roll där, va? Och det som händer här då, det är att det anropande objektets egenskap face value tilldelas ett värde mellan 1 och 6. Så efter det här anropet på rad 24 så kommer
face value, alltså få ett värde som för tillfället i alla fall ger värdet 5 som jag ser lite längre ner där på rad 27. Så i det här fallet då, när jag anropar den här funktionen roll på det här sättet genom att jag skriver die dot och sen så namnet på funktionen, så innebär det att this refererar till exakt samma objekt som die 2 refererar till, va? Ja. Alltså, kan man välja en av dem där eller man måste använda alltså som det är den första exekvera och sen den andra. Man måste köra die roll. Eller man kan välja vilken som helst. Man kan ja, okej. Okay. Frågan gäller här om man kan köra på rad 23 eller måste ju alltid köra som rad 24. Mm. Det är två olika sätt att göra det här på såklart. Mm. Jag hade lika gärna kunnat skriva roll call die 2 också. Det hade gått bra att göra, men i det här fallet hur som helst då, så det är die 2, det objekt som det refererar till när den anropar roll, så är det samma objekt alltså som this refererar till då, va? Okej. Okay. Har ni använt call någon gång? Eller apply? Math.max apply kanske. Eller min eller någonting sånt där. Det är lite, jag kommer till det här lite längre fram, någon bild framåt, men jag kommer inte ihåg det i huvudet nu riktigt. Men det som är intressant i det här fallet, för det här handlar ju om this på det ena eller andra sättet. Här kan vi ta och specificera. Här kan vi specificera vilken funktion det är som vi vill anropa. Men vilket objekt är det som ska betraktas som this då? Ja, det är det som jag kan spesa genom att använda mig av call och skicka med en referens till det objektet som ska exekvera den här koden. För om vi tittar på die här, för die, den refererar ju till det där objektet, va? Har vi någon metod här som heter roll? Nej, det har vi inte. Däremot så kan jag ju liksom ta roll och anropa den och skicka med en referens till det objektet som this ska referera till. För i det här fallet när man tar som det gör på rad 23 här, roll.callDie, this kommer då att referera till det här. Så this är ju inte alltså bara knutet till ett enda objekt. Utan det beror ju helt och hållet på vilket objekt det är som ser till så att anropet av funktionen sker. Och det kan man göra på ett antal olika sätt det här. Vilket av de här olika sätten jobbar man mest med då? Ja, i 11 fall av 10 gör man precis som på rad 24 och det 12:e fallet då av 10 så gör man det som roll call eller apply. Men det handlar alltså om ytterst om vilket objekt ska this referera till. Anropar vi det på det här sättet, okej, okay, då kommer this där uppe att referera till die. Anropar vi funktionen roll då på det där viset, då kommer ju this att referera till objektet som die 2 refererar till. Och det största problemet med JavaScript är att this inte alltid blir initierat. Man kan bete sig. Men. Och blir nyckeln samma sträng som värdet då när man bara definierar arbetsmetoden så där. Okej, okay. Det här är ett nytt sätt att uttrycka det på. Jag kommer inte ihåg om det var ES6 som det här kom med eller om vilken version det var nu. Vi är framme vid ES8 här nu. Men
Tidigare så var man tvungen att skriva. Det var väl fasen, så där ska vi stå. Roll, kolon, roll då, men det är ju jobbigt där. Don't repeat yourself, you know. Mm. Så därför har man då lite senare då kommit på att man kan bara skriva roll, så ger man egenskapen exakt samma namn som funktionen, i det här fallet roll. Okidok. Ja, kort om this så. This refererar till objektet som funktionen, metoden, anropades för. Punkt slut. Så kan man tänka, så blir det enkelt, eller enklare. Och där har vi ju... Ja, det där kan ju faktiskt ta. Mycket är klockan. Så där ja, okej. Okay. Ska se om jag kan göra det. Ja, det gick ju jättebra. Det som vi har här då, det är ju en fristående funktion som vi har deklarerat. Smalltalk heter den. Är det någonting som ni upplever som märkligt i den här funktionen? Det som jag har gjort här, vad är det här för någonting då? Jo, jag ger... Parametern greet här är ett standardvärde, defaultvärde, default value, som är hej. Så när jag anropar den här funktionen så behöver jag nödvändigtvis inte skicka med ett argument. Och skickar jag inte med något argument in hit så kommer greet att få värdet hej. Och sen då så det enda som den här innehåller är konsollogg där det kommer att stå hej jag. Och så något namn är också någon ålder, år va? Okej. Okay. Så då tar vi väl och skapa en enkel person här nu då, Nisse. Han är 42 år och snackar kan han. I alla fall om vi kopplar talk till small talk då. Jag hade bara kunnat skrivit small talk här också såklart. Det hade gått jättebra. Men nu vill jag inte att den ska heta small talk när den här enkla personen snackar. Utan då ska det heta talk. Och då kan ju den här enkla personen då prata också va? Och sen så kan vi ha en annan enkel person då, Ellen då, som är 7 år. Och här uppe står det this. Och i det här fallet här, när vi anropar talk här, då kommer ju this i det fallet. Alltså att referera till det här objektet, va? Så... när vi anropar den där, då kommer jag alltså att this att referera till det där objektet. Okej. Sen har vi den här andra enklare personen då. Ännu enklare personen, för den här personen har bara en namn och ålder, ingen funktion eller metod knuten till sig va? Och då pratar vi om det som objektet som vi skapar här då, med namnet Ellen och åldern 7, men det finns ju liksom ingen metod eller funktion här va? Så då kan man ju använda call då som jag visade i förra bilden va? Men det går jättebra att använda apply också. Det här är alltså två stycken metoder som är knutna till typen objekt. Så apply call finns alltid att tillgå. Och det man gör då,
att man spes, eller function och knutna till, förlåt mig. Small talk här nu då, det är funktionen. Och vi ska anropa den funktionen genom att använda oss av det här objektet då, va? Det här betyder ju att så fort som vi springer på this i den funktionen som anropas, så kommer den att referera till. Samma objekt som another simple person refererar till. Så med andra ord, beroende på vem, vilket objekt som anropar en funktion, en metod, så refererar this till objektet, vad som anropar det. Det här med apply då, kontra call, vad är för skillnad? Det är ingen skillnad mellan de här två överhuvudtaget egentligen, utan det handlar om på vilket sätt man ska ta och skriva från och med parametern eller argumentet, det andra argumentet och framåt. Använder vi apply, då skickar vi med en array. Och i det här fallet så är jag bara intresserad liksom att det första argumentet eller första elementet i arrayen här kommer då att överföras och kopieras till greet. Så den får alltså inte värdet hej, utan den får värdet tjabba istället. Ett annat sätt att göra det här på, det är ju att använda sig av kommaseparerade värden. Och då menar att då kan man slänga på hur många som helst här, va? Det går jättebra, men nu är jag bara intresserad av det första argumentet i alla fall här som anropas. Så i samband med anropet av small talk och vi använder call där, så kommer hallå att överföras till greet. Kopieras dit. Och ni har väl använt, eller några av er, eller ganska många i samband med examinationsuppgifterna har använt nef.max eller min. Är det play eller är det call som ni har använt? Jag kommer inte ihåg faktiskt. Så där går det jättebra att expandera en array till kommaseparerade värden. Så använder man... Jag har för mig att det heter spread operator. För då behöver vi inte använda oss av apply eller call när vi anropar math.min till exempel. Om vi sitter där och har en hel array med massa värden. Så tre punkter kan vara användbart i många olika fall. Nog om det. Ja, vi struntar i resten där. Vi ramlar vidare här på... Okej. Vi kan ju skapa nu objekt då med hjälp av en factory, det är designmönstret. För det som det är förnuliga i det här fallet när man har skrivit det på det här sättet då, det är att jag kan ju skapa hur många objekt som helst. Det är bara liksom fortsätta anropa create die här. För jag menar, det som den här funktionen gör, vad är det? Jo, den skapar ett objekt och det här objektet ska innehålla en egenskap och den ska innehålla en funktion. That's it. Det är ju det som vi började med här egentligen, va? Och sen så returnerar vi en referens till det här objektet som vi har skapat. Och det här kallas det här då liksom en factory, för den används ju för att skapa objekt. Så när jag vill skapa ett objekt här, okej, då kan jag bara anropa create die. Och behöver jag, eller ska jag skapa ytterligare objekt då, som ska härma då en tärning då, då är det bara att fortsätta att anropa create die, så blir det ju olika
objekt med den här funktionaliteten. Och det går jättebra att, sorry. Och det går jättebra ju så att anropa roll då för att kasta tärningen. Och vi kan ju få ut värdet. Och så vidare. Och om man då tittar på vad är det för någon typ där? Okej, det är ju objekt det här. Det är inte en string, det är inte ett number, det är inte en array. Det är ett objekt såklart. Som är typen då som DAIR refererar till i det här fallet. Och tittar man då på objektets olika egenskaper, alltså och vilka funktioner eller metoder som den har, så kan jag få ut det med hjälp av get own property names. Och i det här fallet så är det just då icke förvånande face value och roll, va? Det är ju de funktionerna, den funktionen och den egenskapen som vi låter det här objektet skapa. Och det här, så här gjorde man i början av JavaScript, då gjorde man ju på det här viset. Jag menar, ska jag skapa 1000 stycken tärningar, varför man nu skulle vilja göra det i ett JavaScript. Men ponera att man vill göra det, då vill jag ju inte skriva den här historien 1000 gånger, va? Okej, men då kan jag väl skapa en funktion vad annars som ser till att den returnerar de här objekten. Och alla objekten kommer bli skapade på exakt samma sätt då, eftersom det är samma funktion som skapar det. Så jag kan ju inte råka göra något misstag här heller, så, men det är ju jättesmart. Och det här är ett exempel då på designmönstret Factory. Men, var det många som tyckte, ja, men det var väl inte så bra det här, för jag kan ju inte fråga objektet, vilken typ är du av? Vad är du av för någon typ? Då får man ju bara tillbaka liksom objekt. Ja, objekt är ju allting, va? Tänk om man kunde få tillbaka DAI istället då, att det här är en tärningsobjekt som den här referensen refererar till. Nu blir det inte så svårt att skapa flera tärningar, va? De har ju olika värden som vi ser här på face value. Det objektet som DAI refererar till, det har ju värdet 3, va? Och det objektet som DAI 2 refererar till har ju värdet 2, va? Just för tillfället. Då går jag bara in och ändrar lite koden, så kör vi om det, så har vi 4 och 5. Så här verkar ju som det här funkar, va? Så i det ena fallet där så this refererar ju till rätt objekt återigen när vi har det inuti en funktion på det här viset, va?
efter pausen. Nu ska vi ta en paus på en kvart här. Så ska vi ta och titta på någonting som heter Constructor istället. Och det här är en utveckling av det. Vi tar det nästan i kronologisk ordning hur det här har sett ut över tid. Men efter pausen, Constructor. Så vi kör igång igen vid kvart över lite drygt blir det väl då. Då skulle vi ta och fortsätta då med designmönstren och vi ramlar vidare på designmönstret Constructor. Det här är bara ett annat sätt att uttrycka egentligen det som vi började med tidigare här. Man får lite mer saker här kanske som kan vara intressant, men vi ramlar inte riktigt in på det här. Men vad är det här för någonting då? Jo, när vi skapar objekt då, eller som man säger på fikonspråk, man instansierar ett objekt av en specifik typ. Då får man använda nyckelordet new då. För då skapar vi en instans av det här fallet av typen die då. Så new tillsammans med en funktion då. Okej, då kallar man det här en konstruktorfunktion. Om vi ska titta på det där lite noggrannare, så det är väl bra om det är lite större. Så, då skapar vi en funktion helt enkelt och då använder vi oss vanligtvis av den här syntaxen då. Och lägg märke här till att nu står det inte en liten bokstav längre på die. Det här det är inget krav på det, men så här brukar man göra. Som de av er som har använt math, min och max och sånt där, skriver ni math med stor eller liten bokstav då? Ja, ni skriver det med stor bokstav, för man betraktar det som en typ. Och det kan vi väl göra här också då. Men det är ju en funktion som vilken som annan och jag ska ta och skapa egenskaper i den här. Så skriver jag this.faceValue. Tilldelas något värde som man vill att det ska ha. I det här fallet så är det extra tydligt bara. Jag skulle lika gärna kunna göra så här. Allting skulle fungera jättebra. Men då syns det inte lika tydligt att den här kommer att ha en egenskap som heter face value. I alla fall så fort som vi anropar roll. Vi behåller den och sen så har vi vår funktion som vi deklarerar här. Roll. Men då använder vi oss alltså återigen när vi skapar en konstruktorfunktion här. Så använder vi oss inte av camel casing längre utan det som man kallar Pascal casing. Och Pascal casing, då börjar vi alla ord, oavsett om det är det första ordet eller inte, med stor bokstav. Skulle koden gå att kompilera om jag kallar den med, ja nu skriver jag ett extra del där, bara för annars blir det en konflikt med variabeln, referensvariabeln längre ner. Det går jättebra att skriva på det här viset också såklart. Alltså. Det finns inga begränsningar på det egentligen, men det är en kodkonvention som man har. Att man brukar använda stor bokstav på alla konstruktorfunktioner. Okej, då har vi det som kallas en konstruktorfunktion. Och den kan vi då definiera då de egenskaper och de metoder som ska finnas här. Sen när vi tar och skapar ett objekt av det här, då använder vi oss av det reserverade ordet new. Och sen så spesar vi då konstruktorfunktionen i sig. Och tillbaka får vi då en referens till ett objekt, precis som vanligt alltså. Som i det här fallet, die då med gemener refererar till. Så efter rad 18 så har vi alltså en referensvariabel som refererar till ett objekt som vi den här konstruktorfunktionen har skapat då tillsammans med det reserverade ordet new. Så new die, det är det som resulterar alltså i det här objektet. Och det som die refererar till, det är just det här objektet, va? Sen när vi kastar tärningen så kommer den här ju få ett värde i det slutna intervallet mellan 1 och 6.
uttryckte jag det där matematiskt, det kanske inte var så bra. Man kan ju tolka det som någonting helt annat. Det blir ju en 4 såklart. När vi har anropat roll och på rad 19 så kommer det här objektet att innehålla värdet 4. Men det viktigaste är här är användandet av new när vi skapar objekt på det här sättet. Här kan jag säga, här finns det alltså de läger i JavaScript-communityt som tycker att man ska aldrig skriva kod på det viset där man använder new, för det bara ställer till saker och ting. Det blir bara svårare. Men nu är det så här att nu skapas det ju objekt på det här viset i jättemånga olika typer av kodexempel. Så, och det företaget som ni hamnar sedermera på, eller var ni nu hamnar efter utbildningen, där kanske man föredrar att skriva JavaScript på det här sättet. Hur det än är, vilket sätt man är nu förespråkar och vilket man föredrar att använda, så måste man i alla fall behärska och förstå alla sätt som är vanligt förekommande att skapa objekt på. Så därför är det här en viktig sak. Men återigen, det finns alltså de som har den uppfattningen att man ska inte skriva JavaScript-kod där man är tvungen att använda sig av new för att skapa objekt. Och det här är liksom bara en lite annorlunda syntax, alltså för att uttrycka det som vi tidigare uttryckte utan att använda new. Ja. Varför har man inte klasser bara, säger han som har hållit på med C++, Java eller C-sharp? Eller JavaScript. Jag har inte kommit till klasser än. Den klassyntaxen. Men den kom lite senare än det här. För det kom klasser och sättet att skriva det och uttrycka det på. Det kom först i och med E6. Alltså 2015 har jag för att det var. Dessförinnan var man tvungen att skriva på det här viset. Det finns ju bara lite ett bekymmer med det här, va? Precis som de tidigare sätten egentligen. Jag ritade lite slarvigt här när jag ritade egentligen vad objekten innehåller. För det som objekten innehåller här när vi kommer till efter rad 22. I det här fallet så har vi ju 2 stycken objekt, va? Och det ena kanske innehåller värdet 6 och det andra innehåller värdet 4. Men det är ju inte bara det som objekten innehåller. Function och innehåller förutom egenskapen så innehåller den koden också. Så om jag skapar 1 miljon tärningar, då får jag en miljon uppsättningar av funktionen roll. Det här är ett sällan ett bekymmer, anser man då, när man håller på att skriva JavaScript. Men det kan vara det. För jag menar, det här börjar det checka minne då. Jag menar, nu har vi bara en funktion som innehåller en sats. Satsen där som vi har på rad 14. Ponera att vi har då kanske 20-30 funktioner i vår konstruktorfunktion som jag definierat. Då blir det ju 20-30 funktioner som skapas för varenda objekt. Skapar vi 1000 och skapar vi 10 000 objekt, okej, då blir det 10 000 uppsättningar av respektive funktion. Och då börjar det försvinna minne. Idag är inte det där knappast intressant, men det finns lägen då det definitivt är intressant. Jag menar, jag har varit med alldeles för länge, så att en gång i tiden när man svarade på meddelanden då i trådar och sådär. Så skicka inte med svaret eller liksom ursprungsfrågan. Liksom, det tar ju så mycket bandbredd. Idag skickar vi ljudfiler och bilder och filmer och allt möjligt sånt där kors och tvärs. Och såklart det där synsättet då, att vi ska liksom inte göra av med mer minne än vad vi behöver, va? Det har ju färgat viss del historien om hur man skriver program också. Så vi ska inte hålla på och slösa med minne då. Och då kan man ju tycka då, slösar vi med minne eftersom vi skapar en instans av roll för varenda eviga funktion som vi har här.
en uppsättning för varje objekt som vi skapar och instansierar. Och det här är jätteskillnad för det som kommer från andra typer av språk som C, C++, eller C++ får jag väl säga då, Java och C Sharp främst. För där när man skriver saker och ting där, då liksom hamnar funktionen på ett enda ställe, pang, boom, och sen så är det objekten består bara av data. Så är det inte JavaScript. Här är det allting som finns med. Så för varje objekt som jag instansierar här med New Dia så är det alltså två medlemmar som alltid finns med i varje objekt. Då. Det är face value och det är roll. Men tänk då, det skulle ju vara rätt så latcho om man kunde på något sätt göra på så här sätt att vi skapar våra två objekt. De innehåller våra färden på face value, men tänk om de på något sätt kunde vara kopplade till ett objekt som innehöll just funktionen roll. Då behöver det bara finnas en enda instans, en enda variant av roll, va? Då spelar det ingen roll hur många objekt som jag skapar här som innehåller det här tärningskastet. Alla objekten skulle ju då kunna vara kopplade till samma rollfunktion, va? Vilken tur att det finns då någonting sånt i JavaScript. Så det är nästa designmönster. Där vi ska titta lite närmare på hur skriver man för att få ihop det på det här viset, enligt den här lilla skissen då. Då behöver vi skapa den här då. Prototyp skriver jag där. För nästa designmönster som vi ska kika på här är Construct a Prototype. Där man uppnår just det här. Ja, den struntar vi i. Designmönstret Constructor Prototype. Det börjar bli lite småstökigt det här. Då har vi inte ens kommit till någonting som heter arv. Det gör vi väl nästa vecka, eller vilken vecka det nu är. Men jag tar väl och kopierar det här som vanligt för att ni ska se det lite tydligare. Så skillnaden är här egentligen, så fort som jag återkommer en prototyp då, det är att jag lyfter ut den här koden. Och lägger den i separat då. Så då har vi en konstruktorfunktion för tydlighets skull, bara för att verkligen tala om för att det här är tänkt att det här objekt som man instansierar från, med hjälp av new då och den här konstruktorfunktionen ska ha en egenskap som heter face value. Jag behöver alltså inte skriva det på det här viset, men det blir extra tydligt när man gör det. Så då ser man ju till att instansiera och skapa ett nytt objekt, och det där objektet det kommer bara ha egenskap face value, den har ju ingen roll egentligen, va, som vi ser det igen. Men jag kan i alla fall anropa roll här, eftersom på prototyp till prototypen så har jag kopplat en funktion roll här nu då. Och det är den här prototypen, det är alltså ett objekt som alla objekt som instansierade med hjälp av den här konstruktorfunktionen die som de delar på det. Och det är här som det blir viktigt med this. Som ni förstår. Jag menar, har jag 10 objekt då? Och om det är nu vart och ett av de här objekten i tur och ordning anropa roll, så gäller det att vart och ett av de här objektens egenskap face value tilldelas ett slumpat värde mellan 1 och 6. Och det är det som händer och sker här.
Så där här kommer då att innehålla, just i det här fallet då, så har den då värdet 4. Och innan jag har anropat roll för ett objekt så har den ju värdet som ni ser undefined också, va? Som die 2, den har inte anropat roll för, så den har ju undefined. Men så fort som jag anropar, vi ska ta och skriva det efteråt istället. Så fort som jag anropat, ni ser väl knappt den här på campus. Så fort som jag anropat roll här så får ju egenskapen face value sitt värde då. Men det är två helt olika objekt det här, va? Så i ena fallet så objektet som Dai refererar till, den har ju då värdet 2. Och det värdet som den andra tärningen har, det andra objektet som jag skapat, den har ju värdet 6 då. Det var ju tur att inte slumpen blev 2-2 till exempel här. Nu är det så, nu har vi ett objekt som har värdet 2. Vi har ett objekt som har värdet 6. Och oj då, kan man ju inte skriva. Vår roll, det ligger någon annanstans som båda de här objekten på något sätt är knutna till, va? Via en egenskap som vi inte ser här. Så då, när man anropar här roll på rad 25 där. Okej, okay, die 2, det är die 2, den refererar ju till det där objektet. Då går den in och så kikar den här objektet. Jaha, finns det någon metod här som heter roll då? Nej, det gör det inte. Okej, okay, då går den vidare till sin prototyp då. Jaha, där finns det en roll. Då anropas så körs den koden där. Och det är det. Som vi har fixat till här uppe. I andra språk skulle man kanske kalla det här en instansmetod. Eftersom den är knuten till prototypen. Så alltså vi måste instansiera ett objekt med hjälp av konstruktorfunktionen för att kunna anropa en funktion som heter roll här. Vi kan knyta den direkt till die här, men då har vi inte tillgång till this och då fungerar ingenting. Då får man en statisk metod, ni som är bekanta med sådana saker från andra språk. Begreppen finns inte riktigt här i JavaScript. Egentligen. Men det som vi uppnår här ju med den här koden då, det är ju att vi kan skapa objekt. Och för varje objekt så skapas det ett visst antal, eller skapas det i det här fallet en egenskap. Skapar vi 1000 objekt så blir det 1000 objekt som har olika värden för den här egenskapen. Men det finns bara en instans, en uppsättning av funktionen som heter roll, eftersom den är knuten till prototypen. Alla objekten som instansierade med hjälp av konstruktorfunktionen die delar på en och samma funktion. Klockan är 14.36, det är en begäran här att jag ska köra över en kvart redan nu. Jag hade faktiskt tänkt sluta vid 3 då.
Ja. Så kan det vara. Jag hoppas jag ska hinna med allting nämligen. Att introducera det i alla fall, va? Vi har ju pratat lite här om personer då. Kan vi ta och kika på det kodexemplet och så ser vi det. Same same but a different. Det är samma grej som ska behandlas. Det är samma problem som vi löser men en lite annorlunda kontext egentligen. Okej, vi ska skapa en persona som vi har gjort tidigare då. Med de tidigare designmönstren. Och den här personen, den ska ha egenskapen namn och den ska ha egenskapen age, eller name och age. Och eftersom jag kanske vill instansiera lika många objekt som det finns människor här på jorden, så vill jag inte ha för många uppsättningar av funktionen som heter talk. Så därför så lägger jag och kopplar den till konstruktorfunktionens prototyp. Och hur gör jag det då? Jo, då anger jag ju konstruktorfunktionens namn, punkt, prototype och sen då namnet på funktionen. Och därefter så följer då funktionsdeklarationen, va? Och i det här fallet så kommer det bara ut konsollogg. Jag är ett visst antal år, va? Och så var det ju någon som tyckte det här med konkatenering av stränga suger. Så då får jag väl skriva om det där på ett lite modernare sätt då. Så då använder jag en string template istället då. Om jag kommer ihåg hur man skriver det. Nu höll jag på i C-sharp här, sorry. Så här kan man också uttrycka det. Det är en string template och det är kanske lite enklare att läsa om man förstår syntaxen. Där kan vi strunta i, den där kan vi strunta i också. Det är ju ingenting som hindrar alltså när man instanserar och skapar objekt alltså, att man skickar med lite data i samband med att man gör det då. Så i det här fallet så skickar jag med två stycken argument som tas emot av parametern name respektive age här, va? Och så kan jag ju då välja att ta hand om det här och stoppa in de här värdena i objektet då. Och de är ju fullt synliga så ifrån prototypmetoden talk här nu då, så kan jag ju komma åt dem där via this name och this age. Inga bekymmer huvudtaget. Jag vet inte egentligen vilket av de här sätten som jag pratat om hittills som är det mest vanligt förekommande, men det här är hyfsat vanligt sätt att skriva kod för när vi ska ta och när vi vill instansera objekt av olika slag. Okej då, dags för lite syntaktiskt socker då. Det här är ju alldeles för svårt för sådana som kommer från att ha programmerat Java eller C++ eller C#. Alltså så, därför så ska man ju inte lära sig att skriva på det här viset som jag hittills har gått igenom. Utan man vill ju använda sig av den här klasssyntaxen. Och okej då, då får vi väl ta och gå igenom det här lite som hastigast. Fortfarande är det som sagt, det är ju en tärning som ska kastas, skapas och sen så ska den kastas helt enkelt. That's it. Och eftersom det här är JavaScript så kan vi göra det på jättemånga olika sätt.
fortfarande. Och det här är återigen syntaktiskt socker kallar man det här helt enkelt. Det blir exakt samma resultat som det tidigare designmönstret, alltså constructed prototype design pattern som vi visar här hastigast som hastigast. Så det här är samma resultat exakt alltså. Det är ingen skillnad på det. Det här är ingen nytt arvsprincip som liksom läggs till i JavaScript på något sätt, utan det är verkligen precis så som jag har klippt härifrån MDN då, där det står alltså JavaScript classes introduced in ECMAScript så vidare are syntactical sugar over JavaScript's existing prototype based inheritance. Vad det där nu betyder. Men alltså det viktiga är hur som helst, det här tillför inga nya principer överhuvudtaget i JavaScript för hur saker och ting fungerar verkligen under huven. Utan det här är bara ett annat sätt att uttrycka sig. Och ingenting annat. Och det är bara för att såna gamlingar som jag då ska våga närma mig ett JavaScript. Eftersom jag har ju, ska jag säga, jag är skolad på ett gammalt klassiskt objektorienterat sätt. Och då känner jag igen mig här jätteväl. Då måste det här vara det bästa sättet eftersom jag känner igen det här. Och det är bland annat därför som det har kommit ett designmönster som heter Object Linked to Other Objects, som mer eller mindre gör uppror mot det här med class och allt annat mök som har med new att göra. Men det kommer vi till så småningom. Men klass-syntaxen, alltså, det gör det enklare på något sätt att uttrycka sig i JavaScript. Och det gör det framförallt i samband med när vi kommer till någonting som heter arv. För jag menar, vi ska ju inte upprepa oss. Jag menar, har jag skrivit en klass som heter till exempel person. Och sen så har jag en student. Alltså varför ska jag ta och stoppa in förnamn, efternamn, personnummer i studenten när det redan finns för personen? För alla personer har ju det. Ja, de flesta eller merparten i alla fall i Sverige har ju personnummer, för- och efternamn i alla fall, va? Då kan man ju återanvända och utnyttja den där koden och kan ju ärva det där. Och de sakerna, de blir väldigt mycket enkla att uttrycka egentligen om vi använder oss av den här syntaxen. Nu kommer jag inte prata arv här idag, utan jag pratar bara klass-syntaxen som hastigast. Jag kommer ju att återvända till det här. Hade jag kopierat det eller inte, det kommer jag inte ens ihåg nu. Det hade jag. Så. Det är det fjärde alternativet här, att skapa objekt på det ena eller andra sättet, vad är vi uppe i nu. Då får man ju använda det och reservera ordet class, och det här är nytt ifrån ECMAScript 6 då. Det fanns inte tidigare. Och likadant här, namnet på den här typen som man skapar här nu då, det börjar vi med stor bokstav. När vi skapar objekt av det här, så då skriver vi new och sen namnet på klassen. Vad är det som så att den här klassen då deklarerar en funktion då som heter roll? Okej, då kan vi anropa den. Och i det här fallet här nu då, så finns det, som vi ser här, så finns det två stycken metoder. Det finns en som är fördefinierades namn som heter då constructor, som anropas i samband med att man skapar objektet. Och constructor-funktionen, den används för att initiera objektets medlemmar. Det får bara finnas en funktion som heter constructor. Har vi flera som heter constructor, så kommer vi få ett fel när vi försöker exekvera den här. Till skillnad mot hur det fungerar alltså till exempel i Java och C-sharp, där man kan ha flera konstruktorer med olika signaturer då. Men det har vi ju inte Java på samma JavaScript på samma sätt. Och i constructor, det som jag gör där då, det är att här skapar jag mina egenskaper som jag vill sätta till något värde. För tydlighets skull upprepar jag återigen, så skriver jag bara det som står här på raden 12.
onödigt att skriva det egentligen, men för att det ska vara extra tydligt. Sen så kan jag ha då en funktion här, och den här blir knuten till prototypen. Så det här är bara syntaktiskt socker över constructor prototype patternet och inget annat. Vi använder oss av this precis som vanligt här. Precis som vi har gjort tidigare. Och här kan vi bara lägga till ännu fler funktioner om man så önskar. Och kommer man från ett annat språk, återigen då som C-sharp till exempel, Java eller C++ som är C-härledda precis som JavaScript där, så kan man uppleva att det här är väldigt mycket enklare sätt att skriva saker och ting på. Många hävdar att det här leder till ett problem, nämligen att man fortsätter att tänka egentligen i objektorienterat och följer och försöker koda enligt objektorienterade principer. Vilket gör att man kanske inte utnyttjar då språket JavaScript till fullo. Men just kring det här begreppet class då, så var det mycket, jättemycket diskussioner i communityt om det där huvudtaget skulle stoppas med språket eller inte. Man kan väl minst sagt säga då att det fanns två läger. De som förespråkade det jättemycket bara för att det skulle vara enklare för de som kommer från andra språk att börja lära sig använda JavaScript och skriva någorlunda hygglig kod. Och så fanns det då traditionalisterna då, ska vi kanske kalla dem, jag vet inte. Som har en uppfattning att okej, vi ska inte hålla på med den här typen av syntaktiskt socker huvudtaget. Jag står med en fot i bägge lägena. Kan man säga. Alltså jag kan inte säga att det ena är bättre eller sämre än det andra. Och vilken tur då att inte ni heller behöver fatta några beslut där, för jag kommer alltså i examinationsuppgiften så tvingas ni att använda de här olika principerna som jag diskuterar här idag. Så ni ska alltså skapa typer med hjälp av class-syntaxen. Ni ska skapa typer med hjälp av constructor prototype design patternet. Ni kan inte bara välja en av de här, för den där tycker jag ser bäst ut. Den verkar vara minst krånglig, utan ni ska sätta in i de här tre då. Och den tredje är den som jag kommer till alldeles strax, så jag har 10 minuter på mig. Ja. Ja, enligt den här klass-syntaxen skapas det flera instanser av funktionerna eller blir det som en prototyp? Frågan gäller det här nu då, som jag redan har svarat på. Om roll kommer att dupliceras eller kommer att skapas en kopia av roll för varje objekt som jag skapar. Nej, den här ersätter constructor prototype patternet. Det vill säga att roll kommer att hamna på prototypen. Nu går vi in och tittar på die här nu då. Med hjälp av get own properties, alltså själva tärningsobjektet i sig. Det enda som den har då, det är face value. Det finns inte comma role här, va? Tittar jag däremot på die prototype så hittar vi constructor och vi hittar roll. Så de här både constructor och roll ligger alltså knutna till prototypen. Precis som det var i det här fallet, när vi tittar på die prototype här, så har vi constructor och roll här också. Och vi har bara face value som är knutet till objektet som die refererar till. Hade det varit som så att de inte hade varit knutna till prototypen, då hade vi haft både face och roll som är egenskaper i objektet som vi skapar, va? Och det var det som var constructor. Roll var ju ett problem. Då gick vi vidare till constructor prototype, och då har vi bara face value här. Och i en del så har vi då ett eget objekt som innehåller constructor och roll. Och sen så är det här ju alldeles för svårt för de flesta som kommer ifrån objektorienterade språk att skriva saker och ting på. Så
därför så har vi klassyntaxen, och som vi ser så blir det ingen skillnad i resultatet, utan vi har face value på objektet och det finns ett prototypobjekt som constructor och role är knuten till, trots att inte det syns här när vi använder den här syntaxen. Syntaktiskt socker innebär alltså att vi döljer massa otrevligheter genom att, ja, skriver man class och sådana grejer på det här sättet, då blir det som vi hade här i constructor prototype, men jag behöver inte skriva massa lullull runt omkring det. Och då de här förståsigpåarna då kallar det här syntaktiskt socker. Det har inte hänt någonting med språket, det är bara att vi liksom wrappar in det ytterligare, slår in det ytterligare lite tjusigt papper. Ja. Så man liksom skaver av de här lite skarpa hörnen på något sätt. Det här påminner jättemycket om andra språk som jag har erfarenhet, mer erfarenhet av än vad jag har just i JavaScript. Såklart kan man ju skicka med argument in där man skapar och instansierar objekt, även om jag använder mig av klassyntaxen. Gör man det genom att man slänger på dem i konstruktorn, helt enkelt. Och sen kan jag ta hand om de värdena inuti konstruktorn. Och 5 minuter kvar. Jag har inte hunnit lära mig så mycket om det här designmönstret, så det passar bra att vi bara har 5 minuter kvar. Koden som sådan är ju inga konstigheter egentligen. Jag har ju väl twistat det här lite grann, kan jag väl säga, gentemot hur man brukar diskutera runt omkring det där. Jag menar, bara för att man läser en artikel så behöver man inte sluta tänka, utan man kanske vill göra det på ett bättre sätt, som man tycker i alla fall. Sen får jag väl se, jag får väl återkomma nästa vecka där jag liksom, ja just det, det var inte alls något bra sätt att göra det på. Men just idag så är det här bästa sättet att använda sig av det här designpatternet som benämns som OLOO, Object Linked to Other Objects. Det här har ju sin bakgrund i egentligen, hur ska jag skarva ihop det här då? I att JavaScript kan man ju göra på så jättemånga olika sätt alltså. Och en del av de sätten som man kan använda JavaScript på är väl mindre bra. Jag kommer inte ihåg, det var någon jag examinerade som tänkte att jag måste ta med på föreläsning och visa ett par böcker som jag har. Jag har en bok som är så här tjock, som är själva definitionen av JavaScript. Och det var versionen innan, alltså ES5 vi pratar om då. ECMAScript 5, alltså innan den stora revisionen ECMAScript 2015, men den är så här tjock. Den talar om allting man kan göra med JavaScript. Och sen så finns det en farbror då som har skrivit en bok som tar upp de bra delarna av JavaScript, The Good Parts. Den är så tjock. Så vi har språket som är så tjockt och sen som de bra delarna, det är liksom en tiondel av allting som man kan göra i språket då. Och den här snubben som har gett namn åt det här designmönstret, han har väl ungefär samma syn på JavaScript ungefär som Crockford, som den här skäggiga gubben heter. Han har säkert ett skägg den här också. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu, Kyle eller någonting sånt där. Men här kan vi skapa objekt också. Och egentligen kan vi säga att det som man använder sig av här nu då, det är definitivt inte klassyntaxen, utan en funktion som inte har funnits med i JavaScript så länge, som heter object create. Här skapar vi alltså objekt utan att använda oss av new. Det här börjar påminna väldigt mycket om egentligen där vi började med ett designmönster som heter factory. Där vi anropade en funktion helt enkelt och som returnerar ett objekt som innehöll både data och metoder, va?
Och så är det här också. Och det här har jag ju specialskräddarsytt lite nu, det här sättet att skriva koden för som påminner om det här designmönstret OLOO. För att det ska, man ska kunna se likheter med de tidigare exemplen som jag har kört. Det man har här egentligen, det är att man, så som jag har valt att utnyttja det här, det är att jag skapar ett objekt här med de egenskaperna som jag vill använda mig av. I det här fallet så är det bara face value. Hade det varit en person så hade det väl stått first name, last name, age till exempel här, va? Nu har vi bara en tärning och då har vi bara face value. Så då har vi den här egenskapen och dess värde, det ska, är odefinierat. Jag ska kunna ta och ändra på det här värdet. Så writable true. Och jag ska kanske kunna ta och loopa igenom och ändra på egenskapen i det här objektet på det ena eller andra sättet. Så därför är numberable true respektive configurable true också. Och det här, det är alltså precis på samma sätt som om jag skapar ett objekt. På det här sättet. Då blir egenskapen face value, dessvärre blir undefined, det blir writable, det blir enumerable, det blir configurable också. Alla de där värdena de är false som standard annars när man använder sig av syntaxen som jag gör här uppe på raderna 20, 21 och 22. Jag menar just så att jag inte har den där med att det ska vara writable, okej. Okay, då kommer den inte att gnälla här direkt, alltså cannot assign a read only property. Och så vidare, vad det nu står här. Property face value object. Då kan jag inte ändra på det. Det är så lätt ju faktiskt med lite sidokunskap här. Jag kan alltså skapa en egenskap som jag inte kan förändra dess värde på. Det kanske kan vara användbart i vissa fall. Men där har jag mitt objekt. Det är min egenskap face value. Och så kopplar jag det här objektet. Jag länkar det egentligen till det här objektet. Som jag har valt att kalla då die base. Och den innehåller ju i det här fallet bara en funktion roll. Den här kan innehålla både egenskaper och funktioner. Och vi använder oss av this i vanlig ordning för att plocka reda på det objektets egenskap som heter face value. Och det där tilldelas ju det är ett värde mellan 1 och 6. Eller i det slutna intervallet mellan 1 och 6. Så när jag anropar och skapar det här, okej, då skapar vi ett objekt med hjälp av object create. Och med hjälp av den här som vi har die-base då, dess funktion roll här nu då, så kan vi ge egenskapen face value ett värde. Vi har inga prototyper här, vi har inga klasser, vi har inga konstigheter utan bara rätt och slätt länkar vi ihop lite objekt här. Och det är det som det här designmönstret handlar om. Object linked to other objects. Och det där kan man ju se på ett annat exempel då, just med personen där vi hade både name och age här. Men då återvänder vi till examinationsuppgift 2. Vad handlar det om? Jo, ni ska skapa ett 21-spel. Ni ska designa det helt och hållet från början. Ni får själva bestämma vilka typer av objekt det är som det här ska vara. Jag menar,
Okej, 21 är väl ungefär som blackjack, bara lite enklare regler. Så skapa inte ett blackjack-spel för skjutsingen, utan det ska vara 21 enligt de här sakerna som är nämnda här. Men ni ska alltså minst skapa tre egna typer eller tre olika typer av objekt här. Och ni ska göra dem enligt tre olika principer också då. Så ni ska då ta och använda er av Design Mönster Construct och Prototype. Okej, nu har jag talat om vad det här är för någonting, va? I övergripande ordalag i alla fall. Ni ska ta och kunna skapa objekt då, och också använda då klassyntaxen för att deklarera det, va? På något sätt, va? Ni ska använda er av Object Create då. Också använda av det här designmönstret OLOO i princip. Så de här tre ska ni komma i kontakt med när ni gör examinationsuppgift 2. Och till er hjälp så har ni vad då för något? Jo, än så länge har ni bara en enda övningsuppgift. De övriga här har inte jag hunnit skriva om inför året. Det ska jag ta och göra. Men om vi tittar på Lego-tillverkarna så har ni ju lite att leka med det under tiden. För där ska ni ta och skapa lite legobitar då. Och ni ska göra det på 5 olika sätt. Och det är de här 5 sätten som jag har pratat om här idag. Ni ska göra det med hjälp av Factory Pattern. Ni ska ta och göra det med Constructor Pattern. Ni ska göra det med Constructor Prototype Pattern. Ni ska göra det med klassyntaxen. Och nu står det bara att ni ska använda Factory Pattern with Object Create där. Jag kan inte bestämma mig om jag ska skriva OLOO där. Eftersom det kanske inte är det riktigt på riktigt. Men där har ni att göra med i alla fall. Och gå vidare med och traggla med lite kod. Och det här är ju alltså direkt förberedande för examinationsuppgift 2. Jag kommer att lägga till Episk Ellips. Det kommer väl att kanske heta någonting annat fortsättningsvis där. Men det kommer att komma 3 stycken ellipskonstruktioner här i alla fall. Jag är inte färdig att publicera dem än riktigt bara. Men det är ingenting som hindrar att ni redan nu börjar titta på examinationsuppgift 2 och börjar bearbeta det och fundera hur ska ni egentligen lägga upp det. Ska jag ha en kortlek? Ska jag ha en slänghög? Ska jag ha ett spelbord? Ska jag ha en spelare? Ska jag ha en giv? Vad ska jag ha? Där hittar ni en massa olika typer av objekt då. Och de där objekten som ni är i behov av för att lösa den uppgiften, de ska alltså skapas enligt på olika sätt, nämligen de som finns då på punkt 3, 4 och 5 här i den här övningsuppgiften. Men gör för guds skull ettan och tvåan också, för de liksom leder ju fram steg för steg fram till åtminstone det där Constructor Prototype Patternet. ...15.04. Nytt personligt rekord tror jag, den här kurstillfället. Jag hade inte tänkt att säga så mycket mer, så tack för idag.